Okej, vi byter ämne. Som vi sa i inledningen så blev det rätt intensivt och hett i den senaste partiledardebatten i Agenda, om jag minns det hela rätt. Vi kan väl titta hur det såg ut. Per Bolund, vem är brun här? Vem menar du är brun? Du pratar om de blåbruna. Vem är brun? Vem är brun? De blåbruna är... Vem är brun? Jag kan svara på den frågan om du... Ja, gör det då. Ja. Blåbrun är ju ett etablerat begrepp för just konservativa partier som jobbar brun, med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga att ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Du kallar mig för nazist. Högerpopulist, sa du jag. Du kallar mig för nazist. Jimmy Åkesson, jag förstår, du är upprörd. Nej, jag blir riktigt upprörd. Vi tar det en i taget. Man kan inte komma undan med det här längre nu. Det är ja, vi var där båda två. Det var inte helt lätt att reda i det där då, så jag tänkte vi skulle försöka reda ut det lite grann nu. Man får ju intrycket, eller mer än så. Du säger ju att du blir riktigt upprörd. Vad var det du reagerade så starkt på? Ja, men jag har ju hört det här uttrycket nu ett antal gånger, blåbrun. Och brun i politiska sammanhang betyder nazist. Det betyder inget annat, även om Per Bolund inte riktigt ville stå för det här. Men det betyder nazist. Så han kallar mig för nazist och jag är trött på det. Alla håller ju inte med om att brun självklart bara ska betyda nazist. Det är ju bara på. Nej, men jag bara säger vad jag har hört. Jag påstår inte någonting själv, utan jag har förstått det som då gör man sig dum, man definierar det också som han till exempel, som... främlingsfientligt eller högerpopulistiskt och sådär. Han fick ju inte ens stöd av språkrådet fullt ut efteråt åtminstone, utan jag betraktade det där som att man gör sig dum. Det är väl klart att man använder begreppet brun i politiska sammanhang, det är ju för att man vill associera sin motståndare med nazismens förbrytelser på 30- och 40-talet. Det är det handlar om. Och då? Ja, då blev jag förbannad. Då blev du förbannad? Ja. Du...